säger så Nasse kallar ut en massa stora saker till sina vänner och kanske också till dig. Kom så går vi tillbaka till den underbara plats som kallas för Sjumilaskogen och se vad vi kan lära oss om vi ser på världen på samma sätt som Nasse. Och titta, så många olika vänner som bryr sig så mycket om varandra. Där hittar Nasse Kristoffer Robin efter att ha letat igenom hela Sjumilaskogen. Och minns du den gången när Nasse låtsades vara tiger så att kaninen inte skulle springa till mig? Och här är Ior som alltid kan bära Nasse på sin rygg. Nasse tycker att alla de här vännerna är jättebra vänner. Och hans allra bästa vän är förstås Nalle Puh. För det är som Nasse säger, riktiga vänner finns i alla former och storlekar. När Nasse och hans vänner letade efter Kristoffer Robin hamnade de i en stor isgrotta. Puh råkade fastna i isen högt ovanför de andra. Men lilla Nasse tvekade då på att få tigers rygg för att hjälpa till att rädda Puh. Då lärde sig Nasse att för att vara modig behöver man inte vara stor på utsidan. Det räcker att vara stor på insidan. Och kommer du ihåg när Nasse och Puh letade efter tigers släktträd? Och den mycket hungriga Puh träffade det mycket otrevliga biet. Det var tur att du kom ihåg rådet från sin lilla vän. I en otrevlig situation passade det bra med ett vänligt leende. Och kära någon, en gång försökte Puh rädda tiger. Men istället trillade han nästan själv upp för ett stup. Det var modiga Nasse som fångade Puh. Hitt hurra för det lilla djuret som glömde bort sin stora rädsla. Kom ihåg, även om man är liten kan man röra storslagna saker. Ja just det, det här var den gången när Nasse och hans vänner gav sig ut på ett långt äventyr för att rädda Kristoffer Robin från något hemskt och farligt. Men så upptäckte de att det var skolan det handlade om och det var inte alls så lätt. Nasse hjälpte Kristoffer Robin eftersom Nasse vet att man ska göra snälla saker för sina vänner och inte att man måste, utan att man vill. En gång snöade det så mycket att det blev ett snöskred som kom rakt mot Nasse och de andra. Tiger lyckades studsa upp allihop i säkerhet i ett högt träd. Alla utom sig själv. När han inte lyckades rädda sig själv var det Ruh som var tillräckligt modig för att rädda tiger. Ruh kom ihåg vad Nasse hade sagt. När jag känner mig liten tänker jag stora tankar. En gång var tiger inte alls nöjd med att vara den endaste en. Den enda tigern alltså. Lille Ruh fann tiger på bron där han stod och önskade sig en egen familj. Ruh lyckades muntra upp tiger. Så det är precis som Nasse säger. Även om man är mycket liten kan man ha ett stort hjärta. När Tiger hittade sin familj till slut visade det sig att det var hans vänner som var familjen. Och de hade ju varit där hela tiden. Tiger blev så glad att han gav allihop presenter. Men den bästa presenten var den bild som Kristoffer Robin tog av alla tillsammans. Så Nasse lärde sig att vänskap